jag ska komma back till punkten. Jag får inte det så det är ett make-up tutorial som tittar på ett sportsnick för ett sånt. Och jag har like make-up och det är bara det vanliga som jag har till min video till nästan allt lika. Jag vill se för att göra är det foundation då. Det är True Matte. Så först så kan jag panna. Sen jag ner. Blender och blender. Korrelation som heter. Blenda det ut. Sen har jag ett som heter L'Oreal Nude Magic BB Powder. Nu blir det en sojaost. Jag har beställt AliExpress. En kontur. Jag brukar bara bronzer till att man myskor och ja, det gör det sen. Men det som är ordentligt mycket för det starka så att det gör inte så. Det är sorgligt att göra vid högre hånd till som det. Så färger brukar blush boost. Gosh. Blush. Så vill man bra så kan man det. Och så jag har jobbat highlighter men i öje som minimum. Som så är det där alltså så är det color corrector. Det har jag brukat hem. Wow, det blir på det. Här. Och det är bara en highlighter. Jag kommer bara till här. Det är inte kreativt så. Annars kan man gå och köra. Man kan få allt med det. Man får allt med gott. Köra också. Och som gör det här, vet jag. Nu är det en liten där. Kläbrott. Och så kan man vid brun och halv igen. Så det du kan köra snägga som du vill och du kan göra det mer. Så om du får in så kan man köra snägga mer som myskar så man blir helt naturligt. Så kan man koppla det som det är. Du vill inte snacka med hur mycket jag får, men det som gör det är att det är mycket i crease. Okej, så kan jag sen ljus här. Och så brukar så mycket. Och då kan vi här uppe. Och ja, så är det just här. För att skära Brow Artist Genius Kit då. Och så är det, men det var så kvar snäck va? Okej. Jag går runt med pett. Och så får jag göra min eyeliner. Det är som allt kan jag, men det är det ringaste. Det är inte ordentliga, men det gör inte. Jag har Lloyd syndrom 3. Jag ska skydda det där.
query here. Okay. Ah! We're glad though. Vad lägger ni? Det här är ganska farligt. Det ser ut som att det är klippbort, men det är inte först det farligt att lukka. Jag syns det är bra. Imskar mascara. Det är för att det som heter Fiberway. Och så för att som heter Max Factor Velvet Balloon. Jag kollar lite på sitta en annan ögon. Och det är Max Factor Projector. Så det är ordentligt sätt att smycka sig, det är hyggligt och jag har alltid fått hopp i ett skät. Men det är inte det viktigaste. Det viktigaste är att vara vacker innan och i så tid. Minns att det är pintadikon eller inte pintadikon. Minns till att det är vackerlöst innan som täller. Här ständer vänlöjde sviker och vackerlöjde är farfångt. Tann kvinna som äktas herran ska vara röst. Så God säger att vackerlöjde tas några åttana till näka som fer, till näka som är en tog och så fer det. Men den sanna vackerlöjden till den som är innan och till han som att vi visar att vi äktas god, att vi älskar god, att vi där blir god, kommer vi att hjärta och vi inte leva för han. Det här är för god sanna vackerlöjde. Så jag har gjort en makeup tutorial där som är hyggligt som minns till vad sanna vackerlöjde är och det är inte makeup och det är inte dotter men det är att älska god och det är att leva för god. Så jag vill inte tacka till här videon. Bye bye, tack för det. No.